Ja, vi har då varit i Hultafors. Och Jocke har köpt sig en ny bas. Känns det bra? Ja, det känns jättebra. Skönt att göra. Häftig väg vi åkte på. Otroligt vackert ställe måste jag säga. Jävla alpvägar. Ja, visst. Ja, det svänger som fan. I Sverige. Ja, och sen, för det första så är det grusväg också. Det är det som är lite sjukt. Vad var det för bas du köpte, Jocke? En Schecter, en Studio 6. Okej. Okay. En sexsträngad bas. Mm. Jävligt fin. Jävligt fin. Härligt. Ja, vad det ska svänga i den här jävla. Den hade du tänkt att spela in med nu då, kan jag tänka mig, eller? Eller du ska hänga upp den på vägen och ha som prylan kanske? Ja, så bara ha den och ja. Jag är kissnödig. Som ni ser då så är det ju väldigt speciellt här uppe. Går den och går den, Kalle? Här kommer en tjej då, va? Så vi ser hur de ser ut, vänta. Ursäkta, vad är vägen till Hultafors? Vart ligger det? Det här är Hultafors. Är det här Hultafors? Ja, men då så, tack så mycket. Se på fan. Ja. Vi är i Hultafors. Det visste jag, jag var bara lite tokig där. Åh, tokigt. Titta här nere nu, ja, gott folk. Här har ni isen där nere och skog och grejer. Jag kallar bara 30 här. Wow, 30 bara. Där, nu kör jag. Hon var ju väldigt, väldigt liten. Jag som hade tänkt lägga in en stöt där. Vad kan det? Väldigt, väldigt. Alltså det är fan de är högt alltså. Det är skethögt. 5000 meter över havet. Helvete. Du har som är piss. Ja, nu är jag pissnödig för helvete. Är du pissnödig för helvete? Ja. Jaha. Det är bara 30 här, Kalle. Ja, men vad fan, jag får väl sänka fart. Fan, vad så jobbigt det var att bromsa när man kör nerför. Är det isen då, va? Vi ser ju jävla fint det Bra, du är ett stopp så kan han stanna och pissa. Men du ska inte ställa dig och pissa. Nej, jag är ju för fan pissnödig.